För det, 120 miljarder var satsningen på. Nu pratar vi om 210 miljarder. Men den totala satsningen? Det är, ja, det är den totala satsningen. Och, ja, det är alltihop. På själva snabbtåget. Man kan säga att de här delen av höghastighetsbanan, som ju, det är två delar i den, det är Ostlänken och så är det Borås-Göteborg som är den första delen. Den delen lånefinansieras. Och det tycker jag är en helt riktig princip. För att ska man hamnar den i pengar då? Det hamnar totalt på 42 miljarder. Sen finns det ytterligare någonting tror jag som lånefinansieras. Jag tror du får de detaljerna sen. Jag har dem bara. De 120 miljarderna du finansierar dem. 55 miljarder lånar vi i Riksgälden. 25 i höjda anslag. 2,4 miljarder per år från 2012. 2 miljarder plockar in på tidigare lagd trängselskatt på Essingeleden. På, i Stockholm? Ja. Och 20 miljarder ska vi ta in på en kilometerskatt på långtradartrafik. Både svenska och utländska långtradare. Och det är de pengarna, alltså de 20 miljarder är utöver de pengarna vi ska ta in på kilometerskatten för att finansiera räntor och amorteringar på det lånet vi tar. Och sen räknar man att 9 miljarder ska komma från kommuner och landsting. Alltså staten satsar 9 och ska vi betala lika mycket. Vad blir det i Borås? Det går inte att svara på det riktigt. Nej, alltså det handlar ju på vad det är för satsningar. Ja, det man säger är, och det är ganska naturligt, är att exempelvis när vi väl får Götalandsbanan hit på första sträckan Borås-Göteborg så måste man ju bygga om resecentrum och området runt omkring här. Och det är självklart att det är en kommunal satsning. Sedan kan det kanske finnas andra delar också, kan man bli diskussioner. Men det är naturligtvis en del av den kommunala insatsen. Så Ostlänken och Borås-Göteborg, är det, för det är det man har sagt, det ska komma först nu? Ja. Det är den första delen utav höghastighetsbanan. Hur motiveras det här? Ja, alltså man kan säga att de här, båda de delarna är ju, dels är det ju första del utav höghastighetsbanan, men de kan också motiveras var för sig genom att de är så viktiga områden för järnvägstrafik. Alltså även nuvarande transportsystem så är ju Borås-Göteborg en oerhört viktig förbindelse. Ett av, jag tror det är det tredje största pendlingsområdet i hela Sverige då. Och där man har en järnväg som tar mellan, ja, nästan en timme i princip, även när den går direkt. Och stannar på alla de här olika stationerna så tar de upp på 67 minuter. Och det är klart att med den nya banan mellan Borås och Göteborg så kanske man når ett 20-25 minuter mellan Göteborg och Borås. Och då har du dessutom Västlänken klar, vilket innebär att du har en hållplats i Göteborg vid Korsvägen, en vid Haga och en vid Nils Erikssons terminalen nuvarande. Så att det är klart att bara för att se framtidsperspektiv, när vi då bygger bostäder här borta så går du och sätter dig på tåget och så om 20 minuter så är du nere vid Haga exempelvis. Det är smidigare att bo i Borås än att bo ute på Hisingen i läget och jobba i centrala Göteborg. Ska vi komma tillbaka lite till det här med finansiering, så kommer EU kommer att vara med och finansiera en del av snabbtågen. Och sen även då näringslivet rättar man över. Och sen kommer man få in pengar på att man exploaterar markområden mestadels i Stockholm och Göteborg och även här. Och så det kommer med att finansiera. Hur stor lånefinansieras av de här? Totalt sett är det 55 miljarder. Men man kan säga när det gäller, men det som är utmärkt är ju att, eller det som är inskrivet är ju att höghastighetsbanan, de delarna ska egentligen, det är ju lite grann när man använder siffrorna, men det, de delarna ska i princip lånefinansieras fullt ut. Vilket jag tycker är helt naturligt, för gör man en investering som ska slå sig 100 år i framtiden så måste man lånefinansiera detta. Jag brukar säga ett exempel att när man byggde ut järnvägsnätet i Sverige i slutet på 1800-talet så var vi Europas fattigaste land. Hade vi inte då varit framsynta och lånefinansierat den investeringen så hade det aldrig blivit av. Vi hade aldrig haft järnvägsnät på det sättet. Och det lade ändå delvis grunden för en del av 1900-talets tillväxt. Och det är klart att nu i Europa så har man investerat i Storbritannien, Frankrike, Tyskland, Spanien, till och med Italien i höghastighetsjärnvägar. Och vi kan inte backa in i framtiden och det är väl egentligen det som är det stora genombrottet nu, tycker jag, att vi är överens om att vi ska lånefinansiera till långsiktiga infrastruktursatsningar. Det har vi inte varit tidigare. Men det är vi eniga om nu och det är det som gör att man kan lägga ett sånt här paket. Och så gör ni den här frågan till en gigantisk valfråga? Nej, någon säger, man kan säga Moderaterna har gjort detta till en gigantisk valfråga, så någon säger nej till ny järnväg mellan Borås och Göteborg. Vilket jag tycker det är obegripligt, helt obegripligt. Och det är klart att när Moderaterna säger nej till en ny järnväg mellan Borås och Göteborg så inser naturligtvis boråsarna att enda sättet att kunna få en ny järnväg mellan Borås och Göteborg är att rösta på de rödgröna.
Jag tycker det är synd, för jag hade önskat att även Moderaterna hade varit framsynta och insett betydelsen av en ny, både höghastighetsbana men även mellan Borås och Göteborg. För det är ju ingen valfråga, alltså de som inte vill åka till Göteborg, de kan ju rösta på borgarna. Men egentligen kan man säga att det finns redan idag en majoritet i riksdagen för att satsa på höghastighets... Så är det, alla partier utom Moderaterna, men Moderaterna lägger ju in sitt veto i den frågan i regeringen. Ja. Men man har inte kommit till skott än. Det här är ju faktiskt konkret. Och jag är övertygad om att så länge som Moderaterna lägger in sitt veto så kommer borgarna fortsätta sig ny till ny, både höghastighetsbanan men också ny järnväg mellan Borås och Göteborg. Så visst, på det sättet är det naturligtvis en valfråga. Det är hela frågan om ny järnväg kommer att avgöra samband med valet. Det är väl egentligen upp till Moderaterna om de vill ha en sån valfråga eller inte, kan jag känna. Ja. Dubbelspår eller? Kommer ja. Och förbi Landvetters flygplats. Under Landvetters flygplats. Under Landvetters flygplats. För det är inte bra med en planskild korsning där, vet du. Eller det är bra med en planskild korsning. Det är nog en förutsättning att det är planskilt, tror jag.